Så där, välkomna till det här webbinariet för er nationalparksförvaltare. Det här webbinariet heter Nystart för aktörsutbildningar i Sveriges nationalparker. Och vi som ordnar detta webbinarium, det är jag, Per Sonvik på CNV, och sen är det Gisela Norberg på Naturvårdsverket. Och här kommer vi fokusera på aktörsutbildningen. Och hur den är uppdaterad, och förhoppningsvis att detta webbinarium ska fungera som en boost för de som inte har hållit i utbildningen än. Vi kommer att presentera resultatet från en enkät och det vi har uppdaterat. Du kan byta sida, Gisela. Precis. Jag ska bara... Nej, jag vill inte. Så, tack. Ni som inte redan gjort det får gärna skriva ett namn och en organisation och nationalpark på Google-länken där. Länken som jag har delat i chatten. Och jag läser här från den. Vi har Anna Kjellander från Länsstyrelsen i Gävleborg som jobbar med Hammar och Färnebofjällens nationalparker. Vi har Anders Tyskling från Kosterhavet. Vi har Alexandra Nilsen som jobbar med Åsnens nationalpark. Vi har Stefan Hussar som jobbar med Djurö och Trestickland. Och vi har Veronica Axelsson som jobbar med Nämndesjögården. Sen har vi Emily Nilsson som jobbar med Bästeträsk nationalpark. Och vi har också Johanna Ahl som jobbar med Stora Mosse. Och sen har vi Leila Nutti och Dan... Ska se om jag kan uttala det rätt. Jag säger inte riktigt det här för dålig upplösning. Dan Ojan Latva och Leila från Laponia Chuchurus som jobbar med världsarvet Laponia. Och sen har vi också Sandra Wenberg från Naturvårdsverket som då också jobbar med Nämndesjögården, och Gisela Norberg från Naturvårdsverket. Jag tror att det är alla som har skrivit här. Så välkomna allesammans. Då ska vi se här. Då ska jag bläddra. Ja, jag tror det är dags att byta sida. Ska jag berätta mitt jobb här? Ja, här är programmet för det här webbinariet. Vi kommer först berätta om aktörsutbildningen och om enkäten som gjordes förra året och resultatet från den. Sen kommer vi berätta vad som har uppdaterats. Och sen kommer vi ha fyra kortare presentationer från fyra förvaltare. Det är Fulufjället, Kosterhavet, Åsnen och Söderåsen som kommer berätta om lärdomar och tips. Sen kommer vi ha gruppsamtal och sen kommer vi avsluta allesammans och dela tankar från de här gruppsamtalen. Och vi kommer ha en paus mitt i klockan 2. Då tror jag att det är din. Nej, det var precis tekniken också. Där. Ja, vi spelar in det här och har gärna ljudet avstängt. Ni kan ställa frågor i chatten när ni vill. Jag kommer skicka ut en utvärderingsblankett efteråt. Och har ni tekniska problem så är det bästa tipset att bara kliva ur mötet och sen gå in igen via samma länk som ni klev in i. Då brukar de flesta problemen lösa sig. Kan vi byta? Precis. Då är det jag som tar över här. Jag ska introducera lite grann till de här aktörsutbildningarna och varför vi vill att alla ska genomföra sådana. Tillsammans skapar vi det här varumärket Sveriges nationalparker som vi har jobbat med nu i ganska många år. Vi pratar väldigt mycket om att nationalparkerna skapar mervärden, en tillgång för regional utveckling och att en tillgång för turistnäringen och besöksnäringen. Och i de sammanhangen liksom, då lyfts det fram de här aktörsutbildningarna som en viktig pusselbit i det hela. Att vi har liksom den här aktörerna får nyttja den här samarbetsloggan, får synas liksom i nationalparksammanhang. Att man kan använda sig av den. Att det lyfts fram liksom som en viktig del i det hela.
Ni senaste var ju det här regeringsuppdraget om naturturism i skyddade områden som redovisades bara för ja, några veckor sedan, känns det som, kanske en månad sedan var det nu. Det lyftes det fram. Och det är ju aktörerna som är ute i nationalparken, de är ju liksom våra ambassadörer. Det är de som träffar många besökare. Och det är de som syns och möter. Och då är det ju viktigt, tänker vi då, att vi fyller på med kunskap om nationalparkerna i stort och även er nationalpark då, den som de verkar i då. Att de får liksom kunskap och som de kan förmedla. Och att de då känner till vilka budskap vi har, vilka värden som finns i nationalparken och vad det är vi vill förmedla också med vår, den naturvägledning som har tagits fram och den biten. Så att vi för det vidare. Så att de här aktörerna som är då verksamma, att de är liksom, för det här vidare som ett led också i det här med världsledande pedagogik som är en viktig del av varumärket. Så att vi får ökad spridning för det då. Sen har vi där, vi vill ju även bygga nätverk och skapa samarbeten och ha kontakt med de här aktörerna. Det är en viktig del också att vi ser de här, vi får in feedback och input och de vet vem de ska vända sig till om det händer någonting i nationalparken eller om det är något arrangemang som ska de ska hålla något arrangemang eller någon aktivitet. Att man har liksom en dialog och kontakt där. Så det nätverket vill vi också bygga med de här aktörsutbildningarna. Så. Då ska jag bläddra där. Då ska vi se. Vad är det då som är nytt i det här? De här aktörsutbildningarna har ju funnits 7-8 år någonting sedan de introducerades. Så att det har ju varit lite att vi har uppdaterat materialet och vi kommer gå igenom det. Det är fortfarande indelat i de här blocken för olika moment. Vi går igenom de senare. Vi har uppdaterat innehållet utifrån den här enkäten som vi gjorde till er förvaltare där i fjol när vi fick in synpunkter. Vi har tidsatt de här olika blocken så ni har lite stöd. Vi har tydliggjort vilka delar som är obligatoriska och där har vi verkligen tänkt igenom liksom, men vad är det av det här som verkligen behöver vara obligatoriskt för att man ska kunna skriva ett avtal och få använda loggan. För det är ju det går ut på, liksom, att man skriver ett avtal och får använda den här samarbetslogotypen. Sen har vi lagt till några övningar och så angett syftet med de olika övningarna också. Så vad är det vi vill få ut av det här? Och så allt det uppdaterade materialet ligger då på den här samverkansytan som ligger på länsstyrelserna då. Och vi har även gjort en liten tidsuppskattning om förberedelsetid, hur mycket man kan, fast där har vi har fått så lite olika uppgifter där, men jag ska lägga till det också så att man vet ungefär allt från en vecka till några dagar. Beroende på hur omfattande man gör det hela. Då skulle du berätta lite grann om enkäten då, Per. Ja, precis. Vi skickade ut en enkät i våren 2022. Och tanken var ju att med hjälp av den kunna uppdatera utbildningen. Vår tanke var att ta reda på så mycket som möjligt vad ni tycker om utbildningen och utifrån det kunna göra rätt uppdateringar. Vi fick in 21 svar och utifrån de svaren så kan vi se det som att 2/3 av dem som svarade inte hade hållit i utbildningen och 1/3 hade hållit i utbildningen. Och anledningen till att förvaltare inte hade hållit i utbildningen var att antingen att det var för få aktörer för att hålla en utbildning eller uppgav man att man snart kommer hålla i den eller att det var svårt att prioritera att få till en utbildning eller att man kände att man behöver mer stöd från Naturvårdsverket.
de som hade hållit i utbildningen, de hade hållit i den varierat antal gånger. Det var någon som hade hållit i den en gång. Vissa hade, eller någon hade i alla fall hållit i den upp till 5 gånger. Så det varierar ganska stort i erfarenheten kring att hålla den här utbildningen bland e-förvaltare. Något som är intressant tycker jag det är att samtliga respondenter som svarade på frågan om de blev nöjda med utbildningen har svarat att det blev man. Man blev nöjd med utbildningen. Och man uppgav även att man upplevde att aktörerna som gick utbildningen också blev nöjda. Man uppgav också att det var en ganska stor arbetsinsats att hålla i den här utbildningen, men helt klart var det värt det. Så att även om det kan kännas som att det tar mycket tid, så upplevde de som har hållit i det att det var värt att hålla utbildningen. Sen fanns det önskemål om att förvaltare ville kunna anpassa utbildningen utifrån sina förhållanden. Men då krävdes det tydlighet om vad som är obligatoriskt. Så det är med den anledningen vi har tydliggjort vad som är obligatoriskt i utbildningen och vad man då kan anpassa utöver det. Det efterfrågades också någon sorts digital samordning med andra nationalparker. Det kom önskemål om att kanske man kan hålla i delar digitalt tillsammans med andra nationalparker för att lättare få till stånd det och kanske till och med få med fler aktörer på sin utbildning än om man kanske bara har en eller två aktörer i sitt närområde. Det kom in förändringsförslag på alla blocken i utbildningen och både positiva kommentarer och saker som borde ändras. Rent generellt så kan man säga att det som uppskattas är tydlighet, mallar, att det finns tydliga valbara alternativ och gärna kreativa övningar med aktörerna där de får reflektera. Delar som speciellt uppskattades var att fokusera på det lokala kring nationalparken, delar om världsledande pedagogik och att uppleva nationalparken tillsammans utomhus, vilket då är delen om den här exkursionsdelen. Sen uppskattades det väldigt mycket med stöd från Naturvårdsverket, CMV och även internt på Länsstyrelsen men också från andra förvaltare. Så man uppskattade stöd i alla former. Ja, då är det din boll igen, Gisela. Ja, då ska jag slå på här. Bläddra och slå på mikrofonen. Så, men bra. Då ska vi se. Vi tar de här block för block då. Det är 7 block totalt. Och block 1, det är de här förberedelserna. Det är alltså ett material som skickas ut till de som har anmält sig till denna utbildningen som de får ut i förhand som de kan titta igenom. Och där var det länkar till lite filmer och dokument och så vidare. Och det är uppdaterat så att de länkarna ska fungera nu då. Och det materialet, tagit bort en del gammalt material och så. Så det är uppdaterat. Och så block 2. Det handlar alltså från det som från Sveriges nationalparker till den specifika nationalparken. Då är det först en genomgång av och en presentation av Sveriges nationalparker, vad de står för och varumärket. Så då. Den är uppdaterad och kompletterad. Tidigare handlar det ju väldigt mycket om varumärkets fysiska delar, alltså de här guldstjärnor och logotyper och olika delar i det hela. Men det var ju liksom nytt då för 7-8 år sedan. Nu trycker vi liksom mer på att de här aktörerna är viktiga ambassadörer och att vi vill samarbeta och stärka varumärket. Och även förmedla nationalparkernas upplevelse och budskap till besökarna. Då är de här aktörerna är en del i målet med världsledande pedagogik. Den delen av varumärket trycker vi mera på i den presentationen då, om alla nationalparker. Sen är det ju en presentation om den specifika parken. Och där har ni ju liksom väldigt fria händer hur ni vill utforma den då, utifrån vilka deltagarna är. Men vi har ändå lagt till några punkter som vi tycker som förslag på saker som vi tycker kan vara bra att ta upp där då. Dels om ni har en naturvägledningsplan eller motsvarande.
föreskrifter, vad de betyder och innebär, när det behövs tillstånd och hur det fungerar. Och att det med samverkan och dialog, kontakt inför arrangemang och verksamheter. Att det är någonting som win-win situation, att det är liksom en fördel både för dem och för er att ha kontakt. Och så sen har vi lagt till en övning där om nationalparkens värden. Då ska vi se. Jag tänkte jag skulle säga lite grann om vad som är obligatoriskt också i varje moment här. Och det som är obligatoriskt i den här, det är ju liksom de här presentationerna. Att det är den här presentationen om Sveriges nationalparker och att en genomgång av den er park då. Och så att man har en övning där som handlar om, den kallas för mitt föremål, min nationalpark, men att man får berätta lite grann om vilken anknytning man har till nationalparken och så. Det är de tre delarna som är obligatoriska. Sen hade vi block tre. Ja, block tre. Det handlar om ledorden för varumärket. Och ledorden är naturupplevelse, kvalitet och kunskap. Och det vi har, den stora förändringen är att vi har lagt till i PowerPoint-presentationen en presentation om ledorden. För det ingick inte innan, utan det ingick i själva varumärkesmanualen. Men i presentationen så tog man inte upp och förklarade de här ledorden. Så det har vi lagt till. Så vi har en kort beskrivning av dem. Och sen så finns det då övningar i det här blocket. Och det som är obligatoriskt är att man ska välja en av övningarna. Och att man kör den här PowerPoint-presentationen och beskriver ledorden. Sen har vi block 4 som handlar om världsledande pedagogik. Och den har ju fokus då på naturvägledning och på besökargrupperna och värdskap. Men också lite om samarbete. Det är en ny bit vi har lagt till, samarbete. Vi har lagt till en samarbetsövning och den påbörjas i block 2 och sen fortsätter man med den i block 4. Och vi har också lagt in illustrationer som ska underlätta för den som planerar den och håller i den att förstå hur tanken med de olika stegen i övningen. Vi har också flyttat om lite saker i det här blocket så att besökarbiten kommer tidigare än innan. Då det känns viktigt att ha en bra förståelse om besökarna tidigt. När man börjar prata om värdskap och naturvägledning. Och sen har vi lagt in en övning om värdskap som fokuserar på goda exempel. Där man vill att aktörerna ska komma upp med goda exempel kring värdskap och diskutera vad man menar med gott värdskap. Och sen har vi uppdaterat sidorna om fortbildningsmöjligheter och litteraturtips. Och det som är obligatoriskt i det här blocket är bilderna 2-17. Det är de centrala bitarna i PowerPoint-presentationen. Då kan vi gå vidare, Gisela. Ja, då hade vi det femte blocket som handlar om det här avtalet. Former och ramar för avtalet. Själva avtalet, det har vi uppdaterat och tittat över. Så det är en ny variant av det som ni kan använda av i fortsättningsvis. Då. Det finns ett förslag på att man kan dela ut ett diplom liksom efter man har genomfört utbildningen. Det gjorde Elisabeth i Tiveden, hade gjort ett fint diplom där. Så att man, även om man väljer att inte gå vidare och skriva ett avtal så kan man ändå få ett diplom, liksom att man har ändå genomgått den här utbildningen. I det här blocket fanns det också ett nationalparkslöfte som aktören bara skulle skriva på. Att man förband sig till vissa delar. Det tänker jag, det får man göra som man vill med. Det är inte obligatoriskt, utan huvudsaken liksom är att man skriver på avtalet här och kommer. Det är det enda som är. Det är den som är som man kommer till sen då. Men sen att man går igenom liksom ramarna och formerna för avtalet. Det är det som är obligatoriskt i det här blocket bara då. Och där är jag lite osäker på
om det behövs mera stöd där. Men i sådana fall får ni hojta till om ni behöver mera hjälp kring och förklara ramarna för avtalet och hur loggan får användas och så vidare. Om det behövs mera där. Sen har vi block 6 då, som är den här exkursionen. Och den är inte obligatorisk, utan den får ni göra som ni vill med. Det är ju ett väldigt bra sätt liksom, att vara ute och titta. Och det ger väldigt mycket, men det är inte obligatoriskt. Vi har lagt till lite förslag på övningar som man kan göra liksom, när man är där ute. Om man känner att man vill ha lite mera att jobba med. Och sen hade vi då det sista blocket då, som är när man verkligen sätter sig ner med varje enskild aktör och skriver det här avtalet för att få nyttja loggan och samarbetsavtalet. Då. Och då är det ju, det var ju med sen förut också, men vi har tydliggjort liksom också att det är att sätta mål för sin verksamhet och att man liksom tänker igenom vad är liksom målet med att jag ska vara liksom samarbeta nu och jobba mer med det här. Och så det har vi liksom tydliggjort lite mera. Och det här liksom mötet har man ju ett par veckor efter man har genomfört utbildningen så att man sätter sig ner. Och som sagt var avtalet är uppdaterat så man använder den nya mallen då. Sen vill vi ju då att man ska ha uppföljande träffar. Att det är ju liksom det som är lite syftet med det här, att man bygger det här nätverket och att man har kontakt med sina aktörer, att man har årliga träffar. Och för att förnya avtalet liksom också då. Och att vi har lite olika förslag på upplägg på vad man kan jobba vidare med, frågor som kanske som man bara berört ytligt i den här utbildningen. Det är kanske någonting som man vill fördjupa sig där och jobba vidare med också då. Så. Nu ska vi se. Var det där vi skulle sluta va? Du kan ha kvar den där, du kan fortsätta dela, så kan vi höra där. Nu om det finns, den behöver du inte visa än. Nej, det är inte så där. Men det kan få dyka upp frågor här nu, vi har avsatt lite tid för frågor om uppdateringarna och om utbildningen generellt. Så fritt fram att ställa frågor. Ni kan antingen skriva i chatten eller så kan ni sitta på ljudet och ställa frågan själv. Jag tänker det här liksom genomgången förutsätter ju liksom att ni har lite, kanske är lite insatta i upplägget sen tidigare, men det kanske gick att hänga med ändå. Än om ni som inte har hunnit, ni som är helt nya för det här. Jag vet inte hur insatta alla är, men det är fritt fram att ställa frågor. Ja, men jag kan ta en fråga där då. Jag tänker, ni nämnde det att utedagen där liksom i parken inte är obligatorisk. Jag bara tänker, hur resonerar ni andra förvaltare kring den? Hos oss är det mest uppskattade. Väljer ni att ha den fast den inte är obligatorisk, eller är det någonting ni kan tänka er att välja bort? Ja, Anders här, Kostrovet. Jag håller med om att det är ju en både uppskattad och viktig del. Så att vi kommer inte att plocka bort såna moment bara för att det är frivilligt, om man säger så. Det är ju inte förbjudet om man vänder på det, eller hur? Yes. Nej, men visst, det är fritt fram. Men jag tänkte att det beror liksom på vilka aktörer man har också. Liksom om man tänker att det kanske är några som man har träffat ute i olika sammanhang sedan förut, så att man känner att det är mer liksom att man går igenom liksom för att få till en samarbetslogga, så att man inte behöver liksom ta den biten också. Nu ska vi se, Sofia räcker upp handen här också. Ja, jag kan svara Per. Ja, jag är redo att hålla min presentation. Men också det här med att utdelen inte är obligatorisk. Jag håller helt med där. Det är ju ett väldigt bra sätt för just det här man vill få igång samarbeten och nätverkande. Men vi har ju också företagare som bara har boende och mat. Och för dem kanske det inte känns så relevant
Sen är det ju såklart om de kommer på uppföljningsträffar och sådär, då brukar vi oftast lägga dem ute och vara ute och vandra och så. Men ja, jag tror det är bra, för då kan man köra lite av ett snabbspår på något vis med de som kanske inte har så mycket, jobbar så mycket kanske med naturvägledning och sådana grejer, att man kan köra lite snabbspår. Men jag håller helt med er. Det är ju den mest värdefulla delen. Det är ju då man verkligen hinner prata med varandra och ställa alla frågor och fundera kring olika saker. Bara komplettera det. Jag tycker de här som du nämnde, boendeanläggningar och mat var väl du sa. De kanske inte naturligt i sin verksamhet dagligen är ute i själva nationalparken. Men de känns ju som, om man nu ska gradera, så känns det ju kanske ännu viktigare för de som inte är ute. Eller lika viktigt i alla fall. Att de får en bild och en kunskap. De möter ändå massa folk och kan förmedla det. Det är ju dumt om de står där på sin boendeanläggning och inte kan andas nationalpark. Mm. Vi kör. Jag håller mycket med dig där, Anders. Jag tänker också att det är kanske mycket de som är just boende och mat som möter besökarna först, och kanske där det behövs mest vägledning i vart ska jag i parken om jag vill se det här och det här. Jag tänker om en sån introduktion kan man få på utedagen i utbildningen. Liksom, vad kan jag tipsa om var i parken om jag får frågorna? Mm. Anna, ville du säga någonting? Ja, vi kör också exkursion. Ja, det har varit lite olika hur vi har lagt upp det, men vi har ibland har vi åkt skidor i parken och i Hamra. Och i, ja, det var lite olika i Färnebofjärden också, men vi har alltid en exkursion. Mm. Och det är ju som sagt, det är ju inte förbjudet. Det är bara det att det finns möjlighet att liksom köra ett snabbspår där, som Sofia sa också, då, ifall om man, det kanske är liksom de som har varit ute mycket och så vidare som kanske inte behöver den här exkursionen då. Men det får ni avgöra själva, tänker vi. Ja, men tack så mycket. Då ska vi ha den första presentationen från en nationalpark, och det är Sofia. Sofia Tiger från Fulufjällets nationalpark. Du får gärna dela dina bilder om du har några bilder att visa. Har jag slutat dela heller? Jag har stängt av den. Ja, alltså, jag skickade ju dem till dig, Per, för jag tänkte det blir väl bara krångel om jag ska dela dem själv. Skickade du dem nyligen eller? För länge sedan. Okay. Men jag har dem väl på skrivbordet här någonstans. Jag får väl rafsa fram dem då. Det blir spännande att se om jag hittar den. Ja, för jag tänkte så här. Jag vet inte vad jag sitter på för dator och vad jag gör och hur jag är. Så då... Fin mössa i alla fall. Självklart. Ja. Jag letar i min mailkorg. Men jag skulle kunna tro också, att den här, jag skriver aktörer 2023, så jag skulle kunna tro att det är den, för det är bara några få slides. Jag har inget minne av att jag har fått den, men det har jag kanske fått den. Mm. Nej, men jag provar att dela då, får vi se hur det går. Hur gör jag då? Share screen, längst ner. Där. Mm. Så. Dela väl bara hela skärmen då, så kanske... Det kan du göra. Varför går det inte? Så måste jag kryssa i där. Nej. Har du gjort den till? Jag kan inte trycka på dela-knappen. Nej, okej. Okay. Då ska jag göra det till co-host om det är ett problem. Så. Sen är det om det funkar. Dela-knappen är fortfarande utgråd. Så. Det var just därför jag tänkte jag skickar iväg den här nu. Ja, det är märkligt. Jag har inte uppmärksammat att du har fått den. Men skicka den igen då. Så berättar du bara. Men vad konstigt varför det inte står... Varför dela-knappen blir... Det spelar ingen roll om jag väljer... Och nu då, vänta. Hela skärmen vill den inte dela. Om jag väljer fönstret, det där fönstret då.
Vad händer nu då? Ser ni någonting nu? Nu ser vi. Ska jag göra det som en presentation? Det blir jättebra. Så, superbra. Ja, Fulufjällets nationalpark jobbar jag i. Jag har jobbat här som sommarjobbare sedan 2007 och föreståndare sedan 2008. Gästspelade i Fänbofjärdens nationalpark 2012. Så här ser Fulufjället ut. Och det är ju nationalpark även på norska sidan. Och 2018 då hade vi ett projekt, ett interregprojekt tillsammans med Norge som hette Fulufjällsprojektet. Så i det projektet som pågick under 3 år så kom vi fram till att vi tog fram en gemensam besöksstrategi. Och där då så ville vi testa köra de här nationalparksaktörsutbildningarna. Vi kom också fram till att det besökscenter som finns på fjället, det är det som ligger här uppe på svenska sidan. För som ni ser är den norska nationalparken mycket mindre. Så nu när vi har gjort om utställningen så har vi också fokuserat liksom på att ta med hela fjället. Och vi erbjöd då de här aktörsutbildningarna även på norska sidan. Vi checkade med Naturvårdsverket att det var okej liksom, och det var det. Nu har ju Norge tagit fram en egen version där man också kan bli certifierad och få använda norska loken då. Så de norska aktörerna kan göra det. Första året då körde vi 3 utbildningar tror jag. 2 på våren och 1 på hösten. Och det var 2018. Och 2019 då hade jag också 3 utbildningar tror jag. Och ibland så har det blivit så att det har varit någon som hör av sig och som nyss har startat företag och skulle vilja bli partner. Och är det så att det funkar, då har de kunnat komma hit till Naturum. Och är vi 2 som jobbar den dagen så har jag kört bara för den personen. Liksom förmiddagspasset och sen har vi gått ut tillsammans. Så det är Dennis som ni ser som står där med mig vid vattenfallet. Han var en sån som fick en privat liksom, utbildning. Jag gick ut och sa att nu kommer jag köra för Dennis. Är det någon mer som vill hänga på så får ni gärna göra det. Liksom, som en repetition eller om det är någon ny på väg in. Men... Så har jag gjort. Och det här jag sa om liksom köra ett snabbspår. Jag har ibland åkt ut till de här boendeföretagarna. För de har så svårt att lämna och åka därifrån. För de har gäster hela tiden och det ska vara frukost och det ska vara middag. Och det är liksom, de har svårt att komma ifrån en hel dag. Och då har jag åkt dit och haft utbildningen med dem där på plats under några timmar. Själva teoridelen då. Sen är det så att de företagare som är runt här, de är väldigt välbekanta med Fulufjället. Men så erbjuder jag också dem då som... Vi ska ha en aktörsutbildning på fredag. Och då har jag ju erbjudit både nya företag som vill in. Det är 3 företag som är på väg in. Och även de gamla då, att delta för att kunna nätverka. Men också om man har missat någon del så kan man välja att komma på förmiddagen. Och köra liksom teoripasset och käka lunch tillsammans. Eller komma och käka lunch och sen vara med på exkursionen. Så jag tycker inte att exkursionen är oviktig. Den är jätteviktig. Men ibland funkar det bara inte. Och det är därför jag sa också just det här med boende. De aktörerna, de kan ha svårt att åka iväg. Medan sen som bara har liksom jobbat med guidningar och upplevelser. Den kan vara borta en hel dag. För den är inte, det är inga gäster som bor hemma hos den. Liksom. I dagsläget så är det 17 företag som är samarbetspartner. Och det är en personlig utbildning så det är 31 personer som har gått igenom den här utbildningen. Och det är både boende och mat och upplevelser. Och många av de här, eller flera av dem i alla fall, jobbar liksom tillsammans. Så vi har turistgården i Särna till exempel. De samarbetar med Särna Adventures så att det är lite mat och midsommarbuffé där. Och sen tar han med dem ut och pratar sagoväsen på en guidad tur på natten och så tittar på soluppgången på Njupeskär. Och sen har de fått med sig frukost från turistgården som de äter ute någonstans. Så jag märker att det är bra att de får träffas. Jag försöker skicka ut informationsmail så att de hittar varandra och kan liksom connecta.
Och som jag sa så är det 3 företag på väg in. Det är en på norska sidan. Också som boende och matföretag med lite upplevelser. Och sen är det turistgården i Särna har fått nya ägare. Och då, den certifieringen följer ju inte bara med företaget utan då lär de certifiera om sig. Och sen har vi, kanske ni vet vem det är, Elle på Elles utemat kommer att vara med imorgon. Så jag känner lite press där när jag ska stå och laga mat ute imorgon. Det här är vad vi gör då. Aktörsutbildningen kör vi en dag. Halvdag liksom med det här teoridelen och en halvdag exkursion. Sen erbjuder vi fortbildning. Vi har som tur så vi har en jätteengagerad och duktig arkeolog på Länsstyrelsen som jag brukar kunna lura upp en gång varje år. Då kan man gå och titta på gamla kulturminnen och få lära sig mer liksom om Fyllfjällets kulturhistoria. SGU. Dels har vi haft en del interreg-projekt med SGU, Sveriges geologiska undersökning. De brukar också komma upp en gång per år. Och då brukar företagarna få en egen dag. Då de får följa med en geolog ut och lära sig mer. Sen har de haft lite önskemål. Så det blir bra nu för Per Bengtsson från CNV kommer upp på fredag. Så då får man lite extra push när det gäller naturvägledning och sådana tips. Så vi brukar kolla vad de vill. De är också väldigt intresserade av att lära sig mer om arter och ekosystem och sånt där. Och det kan ju vi här på Naturum hjälpa till med. Så. De får ett informationsmail 2-3 gånger per år. Speciellt nu inför sommarsäsongen så att de vet var planerar Länsstyrelsen att göra insatser i parken. Så att det kanske blir avstängda leder eller helikopterflygningar och sånt där. Och också Naturums program och så att man har koll med dem också. Vad tänker ni hitta på Fulufjället? Så vi kan lägga ut det på hemsidan. Vi ger dem möjlighet att använda Naturum utanför öppettiderna. Så att de kommer hit med en grupp innan öppettid. Så får de ha Naturum för sig själva. En timme eller en halvtimme. Och kan visa film eller vi kan berätta om Fulufjället. Vi har också mycket utrustning på Naturum. Så istället för att släpa sin egen murrika upp hit eller sådär. Så då kan de låna våran. Vi har massa renfällar, sittunderlag, kåsor, termosar. Sånt där. Så att då kan man låna det härifrån istället för att om man liksom har sin camp längre bort. Och sen försöker jag, för i den här nationalparken så är det, jag jobbar ensam på Naturum som föreståndare. Och sen har vi en nationalparksförvaltare som också heter Sofia. Det var enklast så tyckte vi. Hon jobbar inte så många procent med Fulufjället för vi har mycket annan skyddad natur här i norra Dalarna. Så det här har landat i knät på mig. Jag är alltså inte nationalparksförvaltare. Jag är naturenföreståndare. Men jag försöker hinna med i slutet på maj och dra en repa runt och kolla om de behöver foldrar och vad de har för information som jag kan ta med mig och sådär. Så det är vad vi från nationalparken gör då för att underlätta och sådär för dem. Och sen så när man är nere på Coop i Särna som jag var nyss, då springer man ju alltid på någon. Så nu sprang jag på Daniel på Särna Adventures och stod och surrade med honom ett tag. Så det är bra. Man har ett ansikte på varann och man vet vem man är. Och jag upplever inte att vi har svårt att höra av oss till varann utan det funkar jättebra. Det var lite snabbt det jag hade om vad vi brukar göra. Jag tänker att ni får ställa lite frågor om ni vill. Ja, precis. Tack så mycket Sofia. Väldigt inspirerande. Har vi några frågor till Sofia? Jag har en fråga. Du nämnde ju att du kör en egen variant då som är väldigt anpassad för utifrån de här aktörerna så att de ska kunna vara med. Känner du att du ändå får med allt det obligatoriska? Jag måste säga att nu när den är omarbetad, vilket jättejobb och jättebra. För jag upplevde ibland att det var mycket sånt här, måste de kunna den grafiska profilen liksom. Så det har väl jag skalat bort lite innan. Det här med guldstjärna och färger och sådana där saker. Det är ju mer vi i förvaltningen känns det som ska jobba med det. Så att ja, jag upplever att jag trycker på det jag tycker är viktigt. Det här naturupplevelse, kvalitet, kunskap. Det här är våran värdegrund. Liksom. Ni måste vara med på tåget. Det är det som jag ser som grundkonceptet. Att
ni ska vara ambassadörer för Fulufjället och vi jobbar tillsammans för att lyfta det här som ett besöksmål som verkligen har naturupplevelser, kvalitet och kunskap. Och sen som vi på Naturum, liksom, våra värdeord med välkomnande, inspirerande och tillgänglig. Att vi, liksom, att vi alla försöker jobba så, att man försöker liksom bidra till den andan. Så jag har väl tryckt mycket på de bitarna. Så det jag har skalat ner på är till exempel det här att sitta och förklara den grafiska profilen. Och därför kändes det skönt liksom att ja, men vi tänker lite lika, för det är mycket av det som är bortskalat nu. Jag tycker verkligen att det är rätt delar som är obligatoriska nu. Och då känner jag så här, puh, då har jag ändå plockat bort rätt saker när jag har varit ute och kört. Ja. Är det några andra frågor till Sofia? Ja, Anders, hur är det med, eller du kanske sa det, eller det här återkommande? Hur ser du på det liksom? Och arbetstid? 17, jag tycker det tar, ja, det tar väldigt mycket tid. Och i och med att jag egentligen har en heltidstjänst som föreståndare. Mm. Det här, ja, det jag bara ramlade in på det i det här Fulufjällsprojektet. Det var naturligt att jag tog det, för att det är jag som jobbar mycket med våra samarbetspartners. Och vi hade ingen nationalparksförvaltare då, så att det var jag som drog igång alltihopa. Men det tar ju mycket tid, det gör det. Bara att skicka de här informationsmailen och sen får man då svar från 10 av de här företagen som man då ska fortsätta ha någon sorts dialog med. Och lika att förbereda de här träffarna och ha kontakterna med SGU eller arkeologen eller ragga någon annan, kanske kollega från länsstyrelsen som är duktig på någonting. Och boka in då att vilken dag och de ska komma hit. Och sen brukar vi ändå försöka fixa så att åtminstone finns en kopp kaffe när de kommer. Och lite sådana här grejer. Så att det tar ju en del tid att hålla på med det här. Men nu har jag ju en nationalparksförvaltare. Så hon är ju med och stöttar. Jag kan ju be henne om hjälp med saker. Men vi har sagt att i första hand är det jag som drar det då. Men känner du... Mm. Var det känner du... eller? Nej, men känner du att du ändå har nytta av, min erfarenhet är ändå att hade man inte haft den här dialogen och träffar och så vidare, så hade man ju fått ha det jobbet ändå på något sätt. Att det ändå blir lite struktur genom detta. Men det tycker jag absolut. Och just det att man får ett färdigt utbildningsmaterial och att man liksom kan stå där och nu representerar jag Sveriges nationalparker liksom, och det här är vad vi tycker är viktigt. Mm. Jag tror att det är mycket lättare att hålla sig då i det där ramverket än att bjuda in dem rent generellt och säga jaha, tjoho alla företagare runt fjället. Och sen nu har man en grupp som är införstådda med liksom, vad Sveriges nationalparker är och vad Fulufjället är. Som man har kontakt med och lätt att höra av sig till. Mm. Så att, jag tycker verkligen det har underlättat. Vi hade ju ett liknande ramverk innan, för vi var ju någon sån här Pan Park. Ja. Så att, då hade vi ju sådana partners. Så det... Ja. Ja, men tack så mycket. Tack så mycket, Sofia. Aktörsutbildningen hos oss här i Åsnen. Och till att börja med så... bara visa var vi håller till. Vi är långt nere i söder. Vi är park nummer 30. Och vi är fortfarande den senast bildade nationalparken i Sverige som bildades 2018. Vi fyllde 5 år i torsdags och vi firade med ett evenemang i nationalparken i lördags. Kort om de utbildningar vi har haft 2 stycken. Den första hade vi 2019 och block 2-5 de genomförde vi på länsstyrelsen. Och vi hade bjudit in både Naturvårdsverket och Centrum för naturvägledning att leda sina delar. Alltså den om Sveriges nationalparker och den om världsledande pedagogik. Från länsstyrelsen så var det flera stycken som var engagerade och berättade i princip om den del som respektive person kan bäst. Gällde det historiken kring bildandet hade vi en som har jobbat med det. Förvaltningen idag pratade jag om och likaså tillsynsverksamheten. Och jag tycker det är en bra idé att låta den eller de personer som kan en specifik del bäst att leda sin del. Även om det finns andra som också kan, så är det ganska stimulerande för åhörarna att få lyssna på
olika personer samtidigt som att det inte blir en hel utbildning som belastar en person, utan även den som har rollen som utbildningsledare eller något sånt får liksom lite andrum under dagen. Sen tänker jag att det är viktigt att ge alla blocken tid. Den längre tiden som föreslås för respektive block tycker jag är det som har passat oss bäst. Jag vill uppmuntra till att liksom ha utrymme i tidsprogrammet för diskussioner, resonemang och frågor. Jag tycker ofta att det berikar utbildningen ganska mycket. Och också att låta övningarna få lov att ta tid. Det är framförallt där som deltagarna får lov att vara kreativa. De får dela med sig av sina erfarenheter och sin bild på nationalparken, naturen, och de får möjlighet att nätverka. Och sen ska man aldrig heller underskatta nätverkandet i fikapauser och under lunchen. Fältdagen, alltså block 6, är alltid väldigt uppskattad här hos oss. Och vi skulle kunna göra den hur lång som helst och vi skulle kunna ha hur många fältdagar som helst. Vi kan liksom inte mätta våra deltagare med information om parken. Jag tänker det är viktigt att ha en plan för dagen, men att inte schemat blir liksom fyllt till bristningsgränsen. Även här så är det viktigt att ha utrymme för diskussioner, resonemang och frågor. Och ett återkommande problem är ju att förflytta människor i grupp. Det tar alltid längre tid än man tror. Och speciellt om det gäller att förflytta naturintresserade genom naturen. Åsnens nationalpark, den är ju till 73% vatten. Och det består bland annat av en insjöskärgård. Och jag tycker att vår nationalpark upplevs allra bäst från sjön. Och därför tycker jag också att det är viktigt att deltagarna får lov att komma ut på vattnet. Gå i land på någon av öarna och uppleva det från det som jag tycker är bästa hållet. Det kräver ju mer av mig som arrangör rent logistiskt, men jag tycker det är värt det för att undvika det som skulle kunna vara den lättare lösningen i att bara besöka en entréplats på fastlandet. Jag vill ju ge mina deltagare det bästa av vår nationalpark. Utöver det så tänker jag att det är viktigt att vara lyhörd under dagen. Eventuella frågor och ämnen som dyker upp men som inte riktigt finns tid eller utrymme för att behandla den dagen. Ja, men skriv ner dem och låt dem vara tema för de återkommande träffarna sen, de årliga träffarna. Lite av det som kan upplevas här i Åsnen, det är ju dels är vi ju en fågelsjö där fiskljusen syns ofta. Vi har delar med lång kontinuitet av bokskog kring vår huvudentré. Gamla Bjurskärs naturreservat, det finns bland annat mycket lungmossa. Utsikten över sjön och nationalparken när den är som bäst, det syns ju också bra från vår huvudentré. Och sen pratar vi ju naturligtvis också mycket om den naturvägledning vi har i form av våra skyltar. Bland annat också nämna varför bryggan och väderbyggnaden hos oss har fått de former de har fått och varför de har fem kanter istället för det som är varumärkets karaktäristiska sexkanter. Här på bilden ser ni gänget som gick utbildningen 2019. Och jag tycker att det är en viktig del i mitt arbete att de känner sig delaktiga. Jag vill ju att det ska vara allas nationalpark, inte på något sätt Länsstyrelsen eller Naturvårdsverket eller någon annans. Jag vill att alla ska känna sig välkomna där. Och därför så fick ju deltagarna på den här första utbildningen vara med och föreslå vad nationalparkslöftet skulle innehålla. Och en punkt som skrevs in i kravet mot de som hyr ut båtar och kanoter, det var ju att en skräppåse alltid ska följa med vid hyra. Och sen den här utbildningen avslutar vi med avtalsskrivande som slogs ihop med tårtkalas i nationalparken. 2020 planerar vi för att göra en andra utbildning. Först sköt vi på den och sen fick vi ställa in den på grund av coronapandemin. Men sen 2021, ursäkta språket, men jag gav mig fan på att jag skulle hitta en lösning för att kunna genomföra den. Jag funderade ett tag på hur det skulle kunna gå till och fick en liten idé om en sorts digital innedag, får jag väl kalla det.
och började drifta mina idéer både med Naturvårdsverket och CMV. Och eftersom vi ganska hastigt under pandemin fick lära oss att hantera och acceptera digitala möten, så tyckte jag att även en sån här teoretisk dag skulle kunna hållas digitalt. Och min idé var ju helt enkelt att följa utbildningens upplägg, men att var och en skulle delta hemifrån. Och vi körde samma uppställning av föreläsare som 2019. Både Naturvårdsverket och CMV, de deltog och drog sina delar, och vi var samma personer från Länsstyrelsen som körde det, men från varsin dator hemma. Och det jag tänker är ju att det är viktigt att det digitala fungerar. Och som en förberedelse för att kunna ta emot många deltagare så handlar jag upp moderatorstjänsten. Det gör det enklare för mig som utbildningsledare då, liksom att bara kunna koncentrera mig på att leda utbildningen och släppa det tekniska. Och sen finns det ju dessutom då mötesklienter som är bättre lämpade för grupparbeten än Skype som vi använder här på Länsstyrelsen. Det blev så just vid denna utbildningen att jag bedömde att deltagarantalet inte var större än att jag kunde skippa kostnaderna för moderatortjänst och gjorde jobbet själv. Men förberedelserna var där och tilldelningsbeslut och allt sånt var skrivet. En annan viktig sak, det är ju att allt ska liksom, att man som mötesorganisatör sitter på ett bra ställe. Och här på Länsstyrelsen har vi en studio där jag efter en kort introduktion av vår serviceenhet liksom i det tekniska fick bra styr på både kamera, ljud, skärmar och så vidare. Hade vi blivit fler deltagare så hade jag ju också förberett för 2 utedagar med halva gruppen per tillfälle för att vi inte skulle sitta för tätt i båten ute på sjön. Det här är lite bilder från utedagen på vår andra utbildning, och den började lite med extra äventyr. Kollegan som körde båten fick motorstopp för han hade tankat diesel istället för bensin. Och det är någonting som deltagarna fortfarande pratar om och minns med värme och som vi gärna påminner min kollega om. Det som är väldigt uppskattat här hos oss, det är ju när vi har den här muscle love-guidningen av en kollega som verkligen är jätteduktig på det. Och flera av dem som gick utbildningen första gången återkom till utedagen andra gången för att de ville höra ännu mer om oss och lavar. Och det är kul att få den uppskattningen för det jobb vi gör. Jag tänker att det viktiga är att hitta lösningar för att genomföra utbildningen. Att man försöker se möjligheterna och inte hinder. Ett minskat resande är ju positivt ur klimathänseende, samtidigt som det i vårt fall här möjliggjorde för fler att delta när man behöver lägga tid på resor. Och att minska restiden, det gäller ju både föreläsare och deltagare. Och jag tror att det här skulle kunna utvecklas till ett nationalparksövergripande koncept. Allt som inte är parkspecifikt skulle ju kunna köras gemensamt. Vilket bör bli mer tidseffektivt för aktörer då som Naturvårdsverket och Centrum för naturvägledning som kan hålla liksom grejen en gång istället för en gång i varje park. Och sen tror jag också att det kan finnas vinster i att utbytet mellan aktörer i olika parker kan ge en annan nyans av själva utbytet än att bara prata med de som verkar på samma ställe. Och jag tycker det skulle vara intressant att spinna vidare på det här och testköra idén på flera delar. Andra nackdelar finns ju såklart också, det är ju att vi tappar det sociala utbytet i att människor träffas fysiskt. Det blir svårare att nätverka när alla fikar på sitt håll. Och som jag nämnde innan så kräver det ju en bra mötesklient som kan hantera grupprum för att kunna göra det i större skala. 2020 hade vi ingen uppföljande träff för vi som var engagerade i utbildningen, vi satt i stabsarbete. 2021 så hade vi en fysisk träff utomhus i nationalparken där vi jobbade i mindre grupper och spånade mycket kring frågor som vilka möjligheter och utmaningar vi ser i att pandemin som följd har fått fler och framförallt fler ovana att hitta ut i naturen. Vi pratade om hur vi tillsammans kan utveckla nationalparken som besöksmål och samtidigt behålla kärnvärdena vi har.
Och jag vill ju undvika att som förvaltare helt styra och leda utvecklingen. Jag vill ha ett engagemang från våra samarbetspartner så att de känner sig delaktiga. För jag tycker att det är lika mycket deras arena att verka i och verka för som att det är vår på förvaltningen. Och lika så här så vill jag ju stimulera till nätverkande och nya samarbeten. Så därför spånar vi också lite kring hur vi kan använda våra olika kompetenser på bästa sätt och främja samarbeten före konkurrens. Och jag vet att det har mynnat ut i ett par nya samarbeten. 2022 hade vi en fågelguidning i april. Det var flera av våra samarbetspartner som hade önskat att få lära mer om åsnens fåglar för att kunna använda det i sin egen guideverksamhet. Jag tog in extern hjälp från Kronobergs ornitologiska förening för att ge dem det absolut bästa vi kan här. Just fåglar är inte min starka sida. Under maj så uppmärksammade vi tillsammans nationalparkernas dag och åsnens årsdag med ett gemensamt firande i parken. Och det gjorde vi också nu i lördags när vi firar 5 år och det kommer strax lite bilder därifrån. Och jag tycker det är ett viktigt sätt att vi visar upp att det är vår nationalpark. Att det inte är förvaltningen som på något sätt har ensamrätt att uppmärksamma varken nationalparkernas dag eller vår årsdag, utan att vi gör det tillsammans. Och återigen att det är vår gemensamma arena att verka i och för. Inför sen sommaren eller hösten här så planerar vi för en våtmarksguidning på vår årliga träff. Och det är ju ett önskemål som har kommit upp under våren. Sen här har vi lite bilder från i lördags, lite på kollegorna som var där. Vi var 30 stycken från Länsstyrelsen, medarbetare från miljöavdelningen som var där och höll i olika aktiviteter plus 6 av våra samarbetspartners. Och den stora happening vi hade här, det var ju att vi invigde en ny brygga med utsikt över sjön. Och vi slutbesiktigade den i fredags och fick slutbesked från kommunen sent på fredag eftermiddag och invigde den lördag lunch. Så att allt lyckades. Lite avslutningsvis här om mina tankar. Det är att jag vill uppmuntra er att våga tänka nytt. Att tänka lite utanför boxen och som jag har nämnt, jag provar gärna det digitala konceptet tillsammans med någon av er. Jag vill också lyfta vikten av att vi uppmuntrar våra samarbetspartners till att nätverka och hitta nya samarbeten. Får vi dem att engagera sig om vi öppnar upp för aktiviteter i våra nationalparker och underlättar för våra samarbetspartners så håller de igång det själva sen. Och viktigt för mig är att prioritera de årliga träffarna. Som har nämnts innan här så kan ju oftast tiden kännas knapp och det kan vara en sak som lätt får stå åt sidan. Men i slutändan så tycker jag att det ger mer än det kostar. Och ger vi våra samarbetspartners engagemanget i att vi kallar till en årlig träff så får vi ju deras engagemang tillbaka. Och jag vill visa att de betyder mycket för mig i mitt nationalparksarbete. Och att det är vår nationalpark, att det är allas nationalpark. Jag tänker att jag håller där och vill ni fråga mer då så har ni mina kontaktuppgifter. Tack Alexandra. Har vi några frågor till Alexandra? Från Hamra här och Färnebofjärden, vi körde också digitala utbildningar under pandemin och det funkar jättebra. Och ja, sen hade vi exkursion då på långt avstånd mellan varandra lite senare. Så att, ja, men bra jobbat. Bra, inspirerande att lyssna. Välkomna tillbaks efter pausen. Vi ska höra lite Anders Tysklinda från Kosterhavets nationalpark. Välkommen. Precis. Anders. Ser alla nu den här presentationen som... Jag ser den. Ja, du ser den i alla fall. Och andra ser nu de andra den också. Ja, det tror vi på det. Jo, lite grann erfarenheter från aktörsavtal och även vår samverkan med aktörer i Kosterhavet. Allt handlar inte om avtalet utan hur vi försöker jobba tillsammans över tid.
så sätt. Och jag heter Anders Stortysklin och jobbar i Kosterhavet. Och det var jättemånga procent vatten i Åsnen. Vi har 98% hav i Kosterhavets nationalpark, men vi förvaltar också ett antal naturreservat där liksom, det går liksom i varann, så begreppet Kosterhavet är både nationalpark och ett antal reservat. Nåväl, här ser ni att det är väldigt mycket vatten och vi föddes ju 2009 och strax norr om oss så finns den norska systerparken Yttre Valer. Och vi har jobbat och inte minst inför att vi öppnar upp våra parker samma dag, 9 september 2009, så jobbar vi också med liknande koncept egentligen som det här aktörsavtalet. Vi pratar utbildningar, vi pratar aktörer på svensk och norsk sida, vi pratar diplom, vi pratar löfte. Löften, pledge som vi hade hittat på Åkneöarna som vi, där man fick skriva under att man ställer upp på principerna. Men det är klart, det var ju väldigt lokalt då, så att det kändes ju jättebra när det kom initiativet om aktörsavtal inom ramen för varumärket Sveriges nationalparker. Och våra utgångspunkter då, det är ju egentligen fortfarande väldigt bra. Syfte och syftesförklaringarna för Kosterhavets nationalpark kan vi tillämpa som någon form av budord som vi sen kan tratta ner i vad vi än vi håller på med och även i sambandet med relationen till folk som bedriver verksamhet i nationalparken. Att de här företagen då hjälper ju till att underlätta för besökare att uppleva och få kunskap om områdets natur- och kulturvärden samt hur dessa kan nyttjas på ett hållbart sätt. Och att vi ska göra det på ett hållbart nyttjande då, de här aktiviteterna. Och i direkt koppling till det vi pratar om här då. Och vi upplever ju då att det är väldigt viktigt att även då vara liksom skötsel. Alltså vårt huvuduppdrag är ju en naturvård med skötsel och förvaltning. Uppföljning, få fram kunskap, justera våra mål och så vidare. Att vi får med även de här företagen som då har verksamhet och träffar en väldigt massa människor i området. Och kan förmedla en bra bra story vidare till besökarna då, som bygger på fakta och faktagrundande kunskap. Och vi ser ju också människan som en stor del av mångfalden även i Kosterhavet då. Och det har ju varit med som en viktig faktor från början då. Och sen har vi en del unikiteter naturligtvis. Men om vi rasslar in lite mer konkret på det här med avtalen då, så är det fortfarande så att det tror jag berättat på något annat webbinarium, men att det var väldigt tydligt från aktörer att det får liksom inte vara för kravlöst. Det har vi verkligen tagit fasta på och där har ju företagen själva också fått formulera sina mål för de olika företagen. De kan ju se väldigt olika ut vad de håller på med, men liksom vad de kan jobba med förbättringar på ett års sikt och på lite längre sikt för att minimera avtrycket på miljön då, till exempel. Då. Och naturligtvis att vi pratar om värdegrunden för Sveriges nationalparker och i det här fallet Kosterhavets nationalpark specifikt. Då. Och när det gäller då respektive företag eller aktör då, så får de också beskriva vad gör de, vad har de för liksom vision och idé kopplat då till att de verkar i ett sånt här högt värderat naturområde då. Sen trycker vi ganska mycket på förståelsen för syftet igen då, men föreskrifter, att vi har en gemensam bild, att även de som aktörer kan förklara varför har vi vissa regler istället för att bara säga att det är förbjudet, utan förklara omständigheterna och syftet med det också då. Och att de blir då ambassadörer för Kosterhavets nationalpark. Lite grann som Åsne var inne på, att vi sitter i samma båt, att vi kan vara ambassadörer allihop som har någonting med detta att göra.
Jobbar med ständiga förbättringar och det, nu har vi ju hållit på ett tag så vi kan ju se, vi har ju då årligt avstämning av avtalen, men att vi kan se hur vi kan flytta fram då målsättningar. Men det görs ju tillsammans med företagen naturligtvis då, att de har en inre drivkraft att jobba med detta, inte att de suckar och tycker det här var jättetråkigt utan tycker det är viktigt själva då, naturligtvis. Sen har vi då nätverksträffar då, och det är inte bara med de som har avtal eller avser att skaffa avtal. Däremot när man väl har tecknat ett avtal så måste man vara med på de här nätverksträffarna. För de är viktiga, för där kan vi ha kunskapsutbyte. Vi kan berätta om saker, vi får också tillbaka från företagen och som andra har varit inne på redan, företagen kan prata med varandra också. För en ökad samverkan mellan företag eller samverkan med oss då. Och alla dessa som är ute och har olika verksamheter hjälper ju också till i vår tillsyn kan man ju säga då. Det är fler ögon, öron i nationalparken. Och dels har de ju full frihet att påpeka saker själv. Men det är en hel del hör ju av sig på olika sätt och vad de ser och kan tipsa upp. Tipsa oss om olika saker då. Vilket också känns som en stor styrka i detta. Vi har ju en och annan besökare i Kosterhavet. Det är 7 avtal som är uppe och går nu. Och några till är på väg in. Det har liksom växt ganska organiskt och inte allt för hysteriskt i sammanhanget då. Men det är också då att det här ger också en, har man det här avtalet så blir det nästan med automatik en löpande samverkan och dialog då, förutom de här träffarna då. Och sen revidering av avtalen en gång per år då. Och då är det ju separata träffar med respektive företag då. Naturligtvis skulle jag vilja tillägga. Och sen är det också som jag sa då, att vi kan förmedla senaste nytt eller kunskap om saker och ting. Det kan vara någon intressant uppföljning eller något projekt eller restaureringsprojekt på land eller ögonkorallrevsprojekt, ålgräsängar, vad ni vill. Så förstår vi, och det vi trodde väl inte annat, men att det är faktiskt en stor efterfrågan på och få reda på sådana saker som de kan förmedla vidare då, till sina besökare. Så det blir verkligen en win-win situation då. Erfarenheter så här långt. Ja, vi hade ju också en pandemi här naturligtvis. Jag sa det här i pausen till Per att det var en ganska härlig tid rent allmänt i naturen. Det var nog bra både för besökare och naturen i sig. Gränsen till Norge stängde ju till exempel då. Men det är ju en annan historia. Däremot hade vi också höll igång de här nätverksträffarna genom digitala träffar och sånt bara för att inte tappa oss i alla fall under pandemin då. Sen hade vi någon sån här semipandemisk övning vet jag, vi satt lite med avstånd då. Andades bara inåt på något vis eller ute. Ja. Så det gick ju, men vi får ju hoppas att pandemisituationen var någonting väldigt speciellt och att det dröjer till nästa gång i alla fall då. De här träffarna i alla fall då upplevs då som jag säger som en stor fördel för alla inblandade. De har varit och kommer säkert fortsätta vara så tematiska. Lite grann behovsstyrda, efterfrågan, vi själva i förvaltningen, vad skulle vi lyfta fram och vad så efterfrågar vi, är det någonting som efterfrågas som vi ska trycka på lite extra då. Återigen, det kan ju vara aktuella frågor, till exempel om invasiva nya arter och sånt som kan vara aktuellt då. Vi har också en liten sån där sluten, men det är i alla fall inte någon öppen grupp. Facebookgrupp för de som är med i det här nätverket då, där man också kan få ut information snabbt och lätt. Och den kan ju alla som är med i den här gruppen lägga in
saker eller ställa frågor eller vad det kan vara för någonting då. Och den här avstämningen en gång per år, och den finns ju med nu då. Den känns, och vi har känt att den är väldigt viktig från början, att man har det här, att man inte har haft en utbildning eller genomgång och så ett avtal och sen önskar man varandra lycka till. Utan vi har det här att vi kan diskutera och se vad det är för erfarenhet eller vad är det man ska skruva på då. Och sen är det ju faktiskt så, det här är ett avtal, så det går ju faktiskt att bryta i det här avtalet. Det har inte varit i närheten ändå, men det ska man ju också känna att det är liksom en stor seriositet med det här avtalet. Så kan man inte leva upp till detta då, så då kan man ju inte längre ha det här avtalet då. Och lite grann så är det här som vi jobbar med i övrigt i skötseln då, det vi kallar adaptiv förvaltning, att det är faktiskt tillämpligt även inom det här området med relationen till olika företag som har verksamhet i nationalparken. Och som man nämnt tidigare, det här gör ju också, även om man har känt många av de här redan från början, men att det blir ännu lättare att ha kontakt med varandra. Man får en ökad förståelse för våra olika roller. För det är ju inte alltid, det kanske alla har uppfattat det. Utan vi har ju faktiskt lite olika roller i detta också som förvaltare och en företagare i området då. Och de här nätverksträffarna har också blivit en bra ingång och möjlighet för de berörda kommunernas företrädare här att vara med och koppla samman då lite andra processer som inte vi sitter på men ändå är liksom viktiga och kan engagera naturligtvis företag även inom nationalparken som vid sidan om då, olika processer då. Hållbar besöksnäring, och vi har ju, i den här delen av landet så har vi ju Turistrådet i Västsverige som är också en stor spelare i det sammanhanget. Arbetstid, det kom en fråga här från dig Per, men det kanske är lite mer, man är ju tidsoptimist, men säg att det är en vecka då per år som går åt till de här olika totala bitarna. Och jag är absolut inte ensam, utan vi försöker ju att vara med flera, och inte minst när det gäller då information eller kunskapsspridning inom områden, så är ju landförvaltare och marina förvaltare inblandade också som är knutna till Kosterhavet och naturligtvis informationsverksamheten i naturen i allra högsta grad inblandade i de här träffarna då. Ja, här ser man en typisk aktör med en typisk logga. En erfarenhet har varit, den är i och för sig lite minimal, men jag vet inte om någon annan har haft den erfarenheten, men det har funkat alldeles väl, man har förstått hur man använder det här. Men så har det varit en sån här där man liksom använder i samarbete med, och så har det varit någon väldigt specifik aktivitet, och aktiviteten i sig behöver inte vara liksom hemsk eller på något sätt, men det blir liksom, ja men det där har vi liksom inte pratat om, så man liksom får hitta rätt samverkansnivå, att vi kanske inte som nationalparksförvaltare ställer oss helhjärtat bakom varenda liten aktivitet som något företag gör, även om det inte skulle vara, som sagt, vara förkastligt eller olagligt naturligtvis, men det är en liten reflektion. Och sen har det varit en efterfrågan nu, jag ställde frågan till Gisela om den här samarbetsloggan, om den finns i någon engelsk version, har efterfrågats. Och det hade ju varit käckt om man kunde ta fram det på vis. Ja, och sen har vi gjort att vi har slängt in. Men de finns på Sveriges nationalparker / Kosterhavet under besöksinformation och samarbetspartner. Och bara med länk så får ju de här företagen hålla reda på sin egen verksamhet. Men det var också en del i detta att få synas någonstans på våra kanaler. Ja. Tack Anders. Har vi några frågor till Anders? Har vi några frågor på ett gedigna arbete? Jag tycker alla som har presenterat här har ju visat att ni har jobbat väldigt genomtänkt och lärt er mycket. Har vi några frågor? Tillägga.
tillägga själv här då, att på något sätt har jag kanske jobbat dynamiskt. Alltså vi hade ju den här historien och det här som vi jobbar med tillsammans med yttre valer, och så kom det här och så har vi liksom fortsatt, och många av de här aktörerna är ju demsamma så att säga, och det kommer någon ny och sådär som man liksom vävt in i det här arbetet då. Så det vi skulle kunna göra mer, känner jag ju då, det är naturligtvis de här, vi har ju inte sprungit ner dörrarna hos Type här till exempel då, tjatat på att ni ska komma hit och så vidare. Och där skulle man kunna utveckla säkert lite mer utbildningsblock kopplat till de erfarenheterna. Ja, intressant. Så att kända inte bort glömd. Mm. Ja, är det några frågor till Anders? Annars ska vi vidare till Guillermo. Är det någon som vill? Jag frågar en sak. Hej, Sandra Wemberg på Naturvårdsverket. Jag undrar lite grann, just att det var 7 aktörer just nu, men att nätverksträffarna, det var inte avgränsat till bara aktörerna. Hur många brukar ni vara? Det kändes lite med 7 i en sån välbesökt. Ja, jo då. Nej, men det här, det är också en grej. Jag kommer på att jag skulle säga en sak till det. Jo, nätverksträffarna så kan det vara 15-20 och ibland fler, men någonstans där. Ibland är ju ett företag kan ju vara representerad av flera personer. Det är viktigt att de som, när vi pratar avtalen, att de som är med på banan då ska naturligtvis vara de som är exekutiv i företagen. Ofta är det väldigt små företag i och för sig. Och en utmaning som jag inte har behövt att springa på än, det är liksom de här stora företagen som finns. Kanske inte direkt har verksamhet, men de har väldigt mycket, alltså stora hotellanläggningar som har väldigt många gäster som naturligtvis besöker Kosterhavet i sin tur. Alltså om de skulle plötsligt, ja vi skulle vilja bli samarbetspartner och liksom kolosser med liksom flera hundra anställda. Det kanske inte är ens tänkbart att man har tänkt på den tanken om det kommer sådana stora företag, hur man ska hantera det då. Sen om det får, ja, nej men jag känner att det har liksom växt fram och det finns flera som, man kan naturligtvis vara aktiv om det är antal avtal som är det viktiga, utan det är mer att det växer fram och att, det är ju inte så att om man inte har avtal så får man inte ha verksamhet i Kosterhavet, så är det ju inte, så att det har ju aldrig varit sådana begränsningar i Kosterhavet på det sättet då. Men vi vill ju gärna att vi också då kan och väldigt överens om vart vi är på väg. Alltså det som inte vi kan reglera i föreskrifter på annat sätt. Att vi liksom våga välja och välja bort också då. Det är ju väldigt intressant med de samtal man har med kommuner också då. Mm. När det gäller olika näringslivsetableringar. Liksom. Det här kanske inte riktigt stämmer med syfte och profil på detta. Tack Anders. Vi behöver gå vidare nu. Vi kan fortsätta det samtalet sen i grupperna. Vi har ju en gruppdiskussion alldeles strax. Men innan dess så ska vi höra Guillermo som ska presentera erfarenheter från arbetet från Södra Åsen. Välkommen Guillermo. Nu hör vi inte dig Guillermo. Sitta på ljudet. Testa ljudsymbolen längst ner till vänster. Ser du den mute-symbolen? Där kan du välja på en pil uppåt, mikrofon, ingång. Nej, inte där. Jag tänker i Zoom-fönstret. Där, precis. Där är en pil uppåt där. Tryck på den och så kan du välja varifrån mikrofonen ska. Med du. Nu hörs du. Ja, vad bra. Tack. Nu ska vi göra så här. Och ni ser min skärm också. Det ser jättebra ut. Ja. Tack så mycket. Guillermo Chaminari heter jag. Jag är projektsamordnare i Södra Åsens nationalpark. Och jag ansvarar för aktörsutbildningen här. Jag tänkte när jag lyssnade på Anders presentationen. Det verkar som att vi hade synkat varandra, för det är en del gemensamma punkter här som jag ska gå igenom. Men, så det blir kanske lite repetition där, men hoppas att det inte gör någonting. Jag ska försöka hålla det kort. Vi har
gjort tre utbildningstillfällen. Första var 2019, sen hade vi en till 2020 och den sista så var i höstas 2022. Vi har haft 16 stycken deltagare och tecknat 12 stycken samarbetsavtal, varav 10 gäller fortfarande. Så det är 2 stycken aktörer som valde att inte fortsätta eller förlänga avtalet då när vi kontaktade dem efter ett år efter signering. Villkor är att man är verksam i nationalparken, men vi är lite flexibla där, vilket betyder att om man har en intention att vara verksamma i nationalparken eller är på gång att vara det och så vidare, så välkomnar vi dem också till aktörsutbildningen, för vi ser det så att vi vill att fler känner till våra regler och föreskrifter och att man känner sig en del i det vi gör och man agerar ambassadör också. Så vi vill hålla det lite öppet såklart, men man behöver ha någon typ av anknytning till nationalparken i form av arbete eller verksamhet. De första 2 utbildningstillfällena hade vi 2 dygns utbildning för upplägg. Men i höstas valde vi att reducera längden på utbildningen till 1 dygn. Och det var mest för att vi bara hade 2 stycken deltagare. Och då tänkte vi att det kändes lite för lång utbildning för bara 2 stycken. Och att diskussionerna skulle vara kortare och så vidare. Så vi tog kontakt med Gisela och Per och frågade om vi fick gå ner till ett dygns utbildning. Och det fick vi. Så vi... Alltså, Naturvårdsverkets och CNVs blocken blev samma, men vi gjorde lite ett lite mindre fältpass eller ja, fältövning ute i fält. Och det gick jättebra enligt vår erfarenhet. Och ja, vi fick bra feedback också efter den utbildningen. Och efter de här 3 utbildningstillfällena så har vi fått olika återkoppling, men de flesta tycker att det är väldigt bra innehåll, en bra blandning av naturvägledning, föreskrifter, kunskap om Sveriges nationalparker och om själva nationalparken i frågan och så vidare. Och det är väldigt få som tyckte att det var för lång utbildning, även när vi hade 2 dygns utbildning i fort. Så det är bra erfarenhet som vi haft så länge med dessa utbildningar. Och det är också därför vi fortsätter med dem. En lite speciell grej som vi har i Söderåsens nationalpark, att vi hade redan en liten utbildning som vi kallar för diplomerad guide. Och då får man göra en liten test, så läsa sig in information om Söderåsens nationalpark och göra en liten övning i fält och sen göra en test och bli diplomerad guide. Och det hade vi haft på jättelänge nu. Så vi valde att slå ihop den utbildningen med aktörsutbildningen. Så de som går aktörsutbildningen går också, blir också diplomerade guider. Och då får man den kunskapen också. Man fördjupar sig lite mer i naturen som vi har här. Och ja, det som är speciellt i vår nationalpark. Och sen har vi också haft, det hade vi inte i höstas för det blev lite kortare som sagt, men de första 2 utbildningstillfällena så bjöd vi in Länsstyrelsens friluftslivssamordnare för att prata om friluftsliv. Och det var också väldigt uppskattat. Då fick man lite bredare kunskap om
hur man beter sig i parken och ja, lite annat som gäller friluftslivsfrågor. Vi tycker att det brukar vara mycket win-win med dessa utbildningstillfällena. Och särskilt efter man har tecknat avtal med aktörerna. Man har mer och bättre samarbete med dem. Man lär känna dem på ett annat sätt. Man skaffar en annan relation med dem som verkar i nationalparken. Och har en ömsesidig förståelse för det de gör. Och de förstår också vad vi gör på ett helt annan nivå. Som Anders sa så har vi lite extra ögon och öron. Så vi har en mycket bättre kommunikation med våra aktörer när de blir aktörer. Så brukar vi få meddelanden från dem när de är ute i fält och sen någonting som behöver rapporteras. Och även gör de lite tillsyn i parken och pratar med besökare som har gjort något olagligt eller liknande. Och sen ringer de till oss och berättar om vad som hände, hur det gick till och så vidare. Så vidare. Så vi håller en bra kommunikation där och försöker lära av varandra. De som har blivit aktörer har också blivit mer aktiva i vårt naturprogram. Och håller aktiviteter som annonseras där. Så de har gynnats av det. Och sen som vi har ett ganska omfattande hållbarhetsarbete här i parken. Efter vi blev certifierade som hållbar turistdestination 2020. Så försöker vi få dem in i det arbetet också. Inte på samma sätt, men man förstår hur viktigt det är med hållbarhet. Och hur man applicerar det i parken. Och vi har också återträffar som Kosterhavet här en gång om året i vårt fall. Något år hade varit två gånger. Vi har haft två återträffar på ett år. Liksom. Men nu har vi kommit överens med våra aktörer att det är lagom en gång om året. Och det blir ju efter säsongen till höst. Det brukar vara i början av november. När det har lugnat sig för de har lite mer tid. Vi gör dessa återträffar enligt Naturvårdsverkets instruktion. Men vi har lite egen struktur. Och där brukar vi göra så att vi blickar bakåt och vi blickar framåt. Så det som hänt under säsongen och det som kan hända till nästa säsong och vilka önskemål har våra aktörer från oss till nästa säsong. Och vi har såklart olika samarbetsytor som vi också lyfter upp när vi har sådana återträffar. Vi brukar också ställa frågan om hur man använder loggan. Vi har inte fina båtar som Kosterhavet med loggan. Men än så länge hade det varit mest på deras hemsidor som de använder loggan. Och kanske lite tryckt material men inte mer än det. Liksom. Men vi håller lite öga på att loggan används på rätt sätt. Och att det är samarbetsloggan som används och inte nationalparksloggan. Och sen brukar vi också ta upp deras utmaningar och våra utmaningar och försöker hitta gemensamma lösningar. Och såklart en viktig del av våra återträffar blir det ju en förlängning av avtalet. Så vi tar upp med dem om de vill fortsätta vara aktörer eller om de har ja, om de vill ändra på något på avtalet och så vidare. Vi sätter inte mål på avtalet. Det har vi inte gjort
ännu, men vi har funderat på det, så det kanske kommer till nästa år när vi har, efter vi har vår återträff i höst. Men än så länge har vi haft väldigt likadana avtal för alla aktörer. Och när de har frågor om hur de ska göra någonting eller sånt, så brukar de ta kontakt med oss och då löser vi det. Ja, det var det från min del. Tack Guillermo, jätteintressant. Är det några frågor till Guillermo? Vad har vi för frågor? Jag såg att du hade loggan för Europark i din presentation. Underlättar det arbetet med Europark någonting ert arbete med lokala aktörerna, alltså, och arbetet genom varumärket? Ja, men det gör det, för vi började vårt Europark-arbete innan vi hade första utbildningstillfällen. Så 2017 så startade vi förarbetet inför en certifiering genom Europark. Och då hade vi redan tagit kontakt med vissa aktörer och informerat om det projektet. Och sen i vår handlingsplan inom Europark så står det att vi ska förbättra samarbete med våra aktörer. Så det är en punkt som är gemensamt där. Man gör det genom att hålla i dessa utbildningar, och sen det är en sak som vi bör göra eftersom det står i vår handlingsplan. Mm. Har vi några andra frågor till Guillermo? Bra presentation. Tack. Då ska vi gå över till gruppsamtal. Och jag ska dela en sida här, ska se om jag hittar den. Det är så att vi har delat upp i tre grupper. Och där är den. Och det fokus har vi tänkt att det ska vara att ni diskuterar de utmaningar som ni ser finns för de här utbildningarna, aktörsutbildningarna. Och vi har skrivit ett exempel här. Det skulle kunna vara hur identifiera och nå aktörer att bjuda in till utbildning. För det var någonting som kom fram i enkäten, att det var en del som inte hade hållit utbildningen som menade att det var svårt att hitta aktörer. Men det skulle kunna vara andra utmaningar också. Så väl det som känns mest relevant för er och diskutera med de andra i gruppen om hur man skulle kunna komma vidare. Jag hoppas ni har haft bra samtal. Jag är jättespänd på att få höra vad ni har pratat om. Ska vi börja med grupp 1? Kan ni lite kort berätta lite vad ni har pratat om och vad ni vill dela med de andra? Men precis, då ska vi se. Visst var det jag som var med i grupp 1? Du var med i grupp 1, ja. Men precis. Det var Leila, Dan, Gisela, och Anna och Sofia. Ja, men precis. Dan var tvungen att gå iväg på något annat, men jag tog mig friheten att var med i en grupp här också. Jag tycker det är så spännande. Nej, men precis. Det är ju lite olika det här med att nå aktörer. Det är lite på olika sätt har man jobbat. Både uppsökande och en del som hör av sig och de som tipsar varandra. Och det är lite olika förutsättningar i olika parker såklart. Det är olika. En del ställen finns det jättemånga och ibland finns det färre. Men sen är det den här att man inte vet, liksom, får man bedriva verksamhet i skyddade områden, alltså i nationalparken och naturen. Det är inte så självklart att alla vet om det. Och kännedomen om den här möjligheten till samarbete är ju inte heller så där jättestor. Så att det är väl kanske någonting vi får jobba med också. Vi har ju lyft det liksom i Sandra i det här regeringsuppdraget bland annat som jag hänvisar till emellan, och så har vi ju, det har ju framkommit där liksom i intervjuer och i enkäter och så vidare att det, så det är väl någonting som vi får ta med oss och jobba mer med också. Är det någon annan? Ja.
Ja, jag tänkte också det här med att det är ju ofta, eller i många fall är det inte bara en nationalpark, utan man har det här flera lager. Vi har ett biosfärsområde, vi har det här liksom att man har en norsk nationalpark man samarbetar med, och så är världsarv. Vi har ju både Laponia och Höga kusten och som världsarv också. Att man har liksom flera lager på varandra med olika besöksnäringsstrategier och kan vara olika utbildningar och så också. Mm. Är det någon annan i gruppen som vill komplettera? Vill du ställa en fråga till gruppen? Nej? Ja, men då går vi vidare till nästa grupp. Grupp två. Guillermo, Emily och Alexander. Jag kan börja för det jag har skrivit, så får de andra komplettera lite. Nej, vi såg att det var väldigt mycket utmaningar när man bildade en nationalpark. Det var Emily som håller på med det här som sa det. Och sen var det lite om att man ska ha olika typer av utbildningar beroende på vilka aktörer eller föreningar som vill vara med. För det kan vara typ temautbildningar eller någonting. Liksom. Men sen var vi inne på att det kan finnas en poäng att blanda i olika eller aktörer som har väldigt olika verksamheter, för man kan utbyta erfarenheter och kunskaper med varandra och hitta nya sätt att samarbeta där också genom att gå utbildningen. Sen vi att identifiera aktörer är inte jättesvårt, tänkte vi. Men ibland är det en utmaning att få med dem i att gå utbildning. För det är inte alla som vill, eller man hittar olika orsak för att jag behöver inte gå utbildningen eller någonting. Men det behöver inte vara ett hinder heller. Om man kan ha bra samarbete med aktörer som inte går utbildningen. Men det är ju en utmaning att få alla med på båten, så att säga. Och sist sa vi att det är väldigt viktigt med fysiska möten. Både fysisk utbildning och fysiska återträffar. För det ger mycket mer mervärde än att ha digitala träffar. Har det någon annan i gruppen som vill komplettera? Det är värdefulla saker ni tar upp här. Ska vi höra den andra gruppen, den tredje gruppen? Mm, jag kan börja som jag skrev då. Ja, men när det gäller att identifiera och nå aktörer och bjuda in, så väl det, så upplevde man inte riktigt att det var en utmaning. Man har bjudit in ganska brett, och man tänkte att som på Stora Mosse då att man kanske skulle nå för många, men det blev ett lagom tryck på utbildningarna. Och likadant i Koster, som man haft lagom många och man har vetat om ungefär om vilka de är och haft ett brett. Man kan ju förstås fundera på hur skulle man agera om man fick in de här stora, som Anders också berättade om i sin presentation. Hur skulle man klara av att hantera om det blir väldigt stora aktörer som kommer in, som till exempel hotell och så. I Koster har man ju också andra aktörer, som till exempel fiskeföretag. De deltar ju då inte i det här, det skulle man kunna fundera på. Och vi som jobbar då med en ny nationalpark där det är lite mer blankt lag kan ju fundera på vilka aktörer vill man egentligen ha in. Ska man försöka jaga upp dem lite mer? Och där hade man bland annat runt Store Mosse då bjudit in särskilt närliggande campingar för att också hantera ett lokalt problem med man ställer husbilar på parkeringar, tror jag att de är uppfattade det rätt. Du får säga, Johanna, om det. Hur det var. Ja, ja, precis. Men vi har stängt ställplats, och då var det lämpligtvis två närliggande campingar som var intresserade av att bli samarbetspartners. Och då har de gått utbildningar, som jag kan vi lotsa vidare till dem, och så vet vi att de är goda händer, våra besökare.
Sen pratar vi lite grann om det är en utmaning i att det här tar tid från förvaltningen och sådär, men att det nog ändå är så att det är något man har igen och att man ändå behöver den här typen av samverkan. Och i både Storebosse och Kosterhavet så har man också skötselråd, eller i Kosterhavet och Kosterhavsdelegationen, som är annan typ av samverkan med andra organisationer. Vi pratade om att det var viktigt med den här fältdagen och att träffas och att ja, att det helt enkelt ger utrymme för att skapa det här nätverket och att man som stat inte går in och säger hur näringslivet ska utvecklas eller så, utan att aktörerna själva hittar dem. Och att man också är försiktig med vad vi konkurrerar kring som guidningar eller tillhandahålla boende och så. Att vi backar som stat om andra vill kliva fram. Ja, vi får lägga till. Ja, det var en strålande redovisning. Väldigt bra som det. Ett tillägg jag tänkte på, det här med att liksom locka till sig aktörer man tycker borde vara med som. Det är lite sent nu då, men det hade ju varit en idé om man liksom, ska man bedriva verksamhet i nationalpark så måste man genomgå någonting. Och är det redan som i vårt fall till exempel, det är ju fritt fram, alla får göra så länge man följer alla regler och övriga lagar. Att man har en övergångsperiod. Inom 10 år ska alla som bedriver verksamhet ha en sån här, ett avtal. Då hade det varit lite mer proaktivt än att man bara jobbar med frivillighet. Men det är lite sent nu kanske. Ja, men det är en tanke. Gisela, vill du kommentera? Jag tänker bara, vad har vi för möjlighet att ställa krav på en utbildning? För vi har ju ändå allemansrätten att förhålla oss till också. Kan vi liksom säga nej till att någon tar dit en guidad grupp eller så? Nej, men så länge man håller sig inom ramen för föreskrifterna så kan vi ju liksom inte... Nej, jag vet inte. Men det, är ju... det går ju liksom inte att klämma på det och säga att ni får inte ha en verksamhet om ni inte har ett avtal. Mm. Nej, jag förstår ju att det var ett djärvt grepp. Men jag tänkte på de parker som hade sedan tidigare den här checka föreskriften, det är förbjudet att bedriva kommersiell verksamhet. När det släpptes så skulle man kunna ha gjort lite annorlunda kanske. Mm. Men som det sagt, blev ju ingen sån här storm av aktörer ändå. Liksom. Så det är väl snarare det att vi vill uppmuntra till verksamhet fortfarande. Ja. För det är fortfarande många som tror att man inte får. Ja, just det. Och det är kanske bra. Nej då, men stryk mitt inlägg. Nej, men rest my case. Jag skulle vilja höra om Leila, Veronica, Sandra och Emily nu känner att ni har fått lite mer kött på benen kanske med utbildningen och känner er mer förberedda för att kunna hålla i utbildningen, och att om ni har fått svar på några frågor eller om ni har några ytterligare frågor. Alltså ge lite utrymme till er som inte har hållit i utbildningen än. Ska jag börja? Jo, men jag kan ju bara berätta att vi har ju hållit i, kanske inte just den här, men vi har haft någon certifiering med Naturvårdsverkets kärna. Och vi hann ju ha 2 års utbildning innan pandemin kom. Så nu kommer vi ju hålla igen. Nu har vi gjort om den lite grann, den utbildningen. För att korta ner den och anpassa den efter förfrågan helt enkelt. Så den blir den 14 juni. Så det är första utbildningen som jag deltar på här på Lapone Kyrkjudos bland annat. Men sen håller vi årligen utbildningar för stugvärdar som är efter Padjelantaleden. Tillsammans med föreningen som driver stugorna helt enkelt då, under säsongen. Så vi har ju viss erfarenhet av utbildning, och det är ju en del av vårt förvaltningsuppdrag också. Mm. Så, men det har varit väldigt, väldigt intressant att höra hur man, eftersom vi är ett världsarv och jobbar med flera nationalparker och skyddade områden, så är det väldigt intressant att höra hur man i nationalparkerna, enskilda nationalparker, har jobbat.
Tack. Emily, vill du säga någonting från Gotland? Ja, men jag känner absolut att vi har fått liksom bra tips, just det här med, vi har fått bilden av hur det funkar digitalt och fysiskt, och vi märker ju att nu har vi haft väldigt mycket digitalt när vi har haft workshops och sånt liknande med aktörer här. Det funkar, men det blir ett helt annat utbyte. Vi hade nationalparkernas dag för en vecka sedan, och det blir ett helt annat utbyte med folk när man faktiskt kan träffas fysiskt och när man är på platsen och kan få ett sånt utbyte. Så det tar vi absolut med oss, att man skapar liksom en bättre relation. Och sen att en blandning av olika typer av aktörer samtidigt är bra att ha. För de kan också hjälpa varandra. Men jag tror det är viktigt att man får med, ja, men väldigt brett när man bjuder in. Att många kan vara med och gå den här utbildningen, även om man kanske inte kommer att bruka varumärket och loggan direkt, så är det väldigt bra att vara med och redan ha den utbildningen, så att man har informationen i alla fall. Mm. Tack. Veronica, vill du säga någonting? Nej, men jag tycker mest att jag sitter och blir imponerad över alla som bedriver de här utbildningarna och aktörsprogrammen. Så det känns ju snarare som ett ok som landar på axlarna här, att förväntningarna är höga. Att vi också ska lyckas få till det, men det kommer ju att ge sig, tänker jag. Om vi, Sandra pratade om att vi kanske kunde testa nästa år innan parken bildas och så där, med i lite mindre skala och så. Så det skulle ju säkert vara klokt och spännande, tror jag, att pröva sig fram. Mm. Det låter lätt när ni andra förklarar hur ni har gjort. Ja, men precis. Vad är det för konst? Och sen att man får anpassa, tänker jag också. Att ena året, ja, då passar det att göra en sån här lösning av utbildningen. Vi hade en hel dag för Hamra nationalpark, nya aktörer. Och så tänkte vi, nej men gud, vi kan ju inte klämma in en exkursion också en dag senare när folk har så mycket långt att åka och så. Och då hade vi en vandring i parken i månljuset istället. Och vi hade tur att det var så fin frost på marken och månljus. Det blev en helt annan upplevelse av parken än om vi hade gått dagtid. Så att vi klämde in den samma dag faktiskt. Så att, och ja, som sagt, för ett år sedan eller så, då hade vi ju digitala genomgångar, och då får man komprimera lite mer. Så att, ja, man får anpassa efter hur situationen ser ut helt enkelt och vilka aktörer som kommer, tänker jag. Vilken bra sammanfattning, Anna. Gisela, hade du några avslutande ord som du ville lämna över? Du får sätta på ljudet. Sorry, nu har ljudet på. Jo, nej, men alltså, det har varit jättespännande att höra liksom allt, både ni som har hållit utbildningarna och ni som är på gång. Och så sen, det var ju flera som anmält sig som inte kunde vara med, och det var flera som inte kunde idag som skulle lyssna på det här i efterhand. Så jag tänker jag riktar det här till liksom de som lyssnar i efterhand också. Liksom, att det är ju, alltså, det här är ju en jätterolig del av liksom förvaltaruppdraget, att dra i de här och skapa de här kontakterna och skapa de här nätverken. Och det är ju liksom inte bara vid ett utbildningstillfälle, utan det är ju liksom, tanken är ju att det ska vara löpande liksom årliga kontakter, att man bygger det här nätverket och kontakterna. Och att det är ju liksom, det är ett sätt att få feedback från aktörerna och från feedback från besökarna, för det är ju de som träffar många besökare faktiskt. Så att man får liksom tillbaka. Det är ju den här win-win-situationen som flera av er pratar om. Och just att ni då som har genomfört de här utbildningarna, hur värdefullt det är. Liksom. Att det är värt besväret. Det är inte det där åket, utan det är liksom någonting som verkligen ger någonting tillbaka också. Så att det tänker jag att vi tar med oss. Och så sen får vi ta med oss det här och att liksom göra det här mera känt och få flera och nappa på det här. Mm. För det är ett sätt att nå ut till våra besökare på ett bra sätt. Mm. Tack, Isilda. Vi hade nu två avslutande bilder som vi snabbt ska presentera. Om du delar dem, det går snabbt. Ja, om jag jag kan nämna nu att ni borde ha fått en utvärderingslänk till er post som ni gärna får fylla i.
Jag skulle bara nämna att vi har två planerade webbinarier till. Precis, i höst, om naturvägledning på entréplatser i nationalparker, där vi tänker att, ser vi alla anteckningar också, det var ju trevligt. Vi gör ingenting. Det handlar till exempel om att då tänka lite nytt, en liten workshop verkligen. Vad finns det för idéer om hur man skulle kunna vidareutveckla entréplatserna i nationalparkerna? Och sen har vi en som vi tänkte ha i slutet på året om uppföljning och utvärdering. Och i den här utvärderingsenkäten får ni gärna komma med förslag på andra ämnen för webbinarierna. Det är bland annat den inputen vi använder när vi planerar de här webbinarierna för året som kommer. Så får ni gärna byta bild. Men det var ingenting. Ja, vi kommer lägga ut inspelningen från den här webbinariet på den här webbsidan som ni ser där. Och där finns också inspelningar från alla andra webbinarier som vi har haft för er förvaltare. Så att det finns mycket intressant att titta på och ta del av. Det var det. Tack så jättemycket för att ni var med. Lycka till med ett superviktigt arbete. De som vill kan stanna kvar och prata lite mer, men officiellt så stänger vi av här nu. Tack så mycket.